1, 2, 2, 2. För varje forskningsgenombrott krävs arbete av stora mått. I tålamodets kunskapsrott så bidrar vi med hopp. Om flytande solenergi och bi med vinklöst batteri. Och med en tanke styrprotes kan rester förutses. Tycker du att framtiden känns svår, då kan forskning läka dina sår. Ta ett rön eller två eller tre eller fyr, så vetenskapen styr. Vi greppar hälsa och transport, ja, AI, hästdesign och sport. Vi skapar nanomaterial och driver kraftcentral. Med samhälle och industri så jobbar vi tillsammans. Vi ger nytta till vårt vardagsliv med nya perspektiv. Och om du sen vill veta mer så är det här som jobbet sker. Vi tar oss mot en hållbar värld, så följ med på vår färd. Du kanske blir en ingenjör eller en grön innovatör. Du kanske får en doktorshatt när du ditt mål har satt. Tycker du att framtiden känns svår, då kan forskning läka dina sår. Ta ett rön eller två eller tre eller fyr, så vetenskapen styr. Om du vill vaccinera dig mot fejkad kunskap och stå häng, så bjuder vi på vetenskap, ja, granskad fackkunskap. Om kvantbitar och mikroskop, grafen och coola teleskop, och vi har grepp om vår klimat och visar resultat. Tycker du att framtiden känns svår, då kan kunskap läka dina sår. Ta ett rön eller två eller tre eller fyr, så vetenskapen styr.